Idén med den här boken är att göra en sammanfattning av mina erfarenheter av hur man ska träna när man har fyllt 40 år på kortast möjliga tid för att komma i form. Ja, jag har ju tyvärr inte mer tid än någon annan här i världen och jag gör så att jag bokar in ett möte med mig själv några gånger i veckan. Och det mötet håller jag stenhårt på och det är på träningsanläggningen där kör jag mitt pass. Min bok heter Träning för män 40+, så jag tänkte visa lite exempel på övningar jag har i den här boken. Det här är då explosivitetsträning för triceps, baksida armar och för bröst. Man går ner hit, upp hit, hoppar ner emellan och kör här. Det vanligaste felet folk gör är att man sätter upp för höga mål och man skadar sig. Och det blir inte roligt, man missar två pass och sen är man borta. Den här boken talar om hur man faktiskt håller kvar kontinuiteten och även om man är borta ibland så gör inte det så mycket. Utan den här bygger mer långsiktigt. Styrketräning som alla andra idrott, du behöver en coach, du behöver en lärare, du behöver någon som talar om hur du gör. Ja, men du kan aldrig bli en bra höjdhoppare om hur mycket du än tar i. Någon måste lära dig hur du gör. Och där hoppas jag kunna göra en insats. Jag tar en stång. Jag går ut. God balans. Håller bak axlarna. Trycker fram armbågarna. Och lyfter upp. På det här sättet. Det här riktar sig till män som inte riktigt har tid att träna men som gärna vill göra det. Om man lägger ner lite tid hela tiden, då har man tid. Och då blir det inte så mentalt jobbigt att gå och träna. Det är de här korta punktinsatserna, regelbundenheten som gör resultat. Inte att köra hårt då och då. Ett viktigt moment är spänsträning för underkroppen ihop med traditionella styrketräningsövningar. Och det kan se ut ungefär så här. Jag går ner, spänsta två gånger, upp, en. Det är första gången som vi faktiskt ser oss själva som ett aktiebolag. Och vi vet att det investerar, det får också ut. Och hemligheten är det sättet jag tränar på att det går så oerhört fort. Alla människor är tiden i 30 minuter och det tar inte mer än så. Man väljer nivå, allt ifrån ett basrenoveringsprogram av kroppen som pågår i 6 veckor upp till det programmet som det slutar med, som är så att säga ett underhållsprogram för hela livet. För träning är någonting man ska kunna hålla på med hela tiden. Det är därför träningspassen måste vara korta, roliga och man måste ha ett mål med varje träningspass. Om man vill komma i form på den korta tid som jag rekommenderar så måste du välja maximalt effektiva övningar. Det här är för magmuskulaturen, jag tycker den absolut bästa. Du sitter i dragmaskin, du drar med magmuskulaturen ner mot knäna. Kontraherar, det vill säga spänner magmuskulaturen. Ner. Andas ordentligt. Jag hoppas att min bok kan bidra med massor av inspiration. En riktig kickstart i träningen där man får tydliga mål, att det går snabbt att träna och man kan helt enkelt följa sin utveckling och sin biologiska ålder som absolut inte är samma sak som den kronologiska. Det är med specialövningar som den här som du kommer i form på 2 timmar i veckan. Och det är det vad den här boken handlar om.